Ja, personangrepp är ju alltid kul. Hej. Kommer du ihåg vad vi skulle göra idag? Nej. Jo, Christer är från TV skulle vara här och ha en liten lektion med er. Så varsågod Christer. Tack så mycket. Jag heter alltså Christer Glänning och jag ska snacka lite mer om bögnoja. Här har vi då ett skivomslag, föreställer den amerikanska gruppen Village People. Den här killen är indian, han föreställer någon slags byggnadsarbetare. Jag kunde få för mig att olika killar, att de var bögar hela tiden förut. Och det här förstår jag nu att det hängde inte så mycket ihop med ilska, utan det var ju snarare en rädsla från min sida. Nu har det här blivit mycket, mycket bättre. Jag har inte alls de här problemen längre. Va? Jag har inga problem att handla, även om expediten är en man och sådär. Jag stänger inte av radion längre, bara för att det är jumper. Som han, Jan Danielsson, som har program som Ett med naturen. Jag kan ju se idag att det är en jätteduktig kille. Va? Nu är det så här på en åran Sverige att folk rör sig ganska mycket. Ta den här positionen nere i baren, ganska långt ner här. Va? Då märker jag att den här killen, som vi kan kalla för A, att han iakttar mig. Jag får en känsla av att han iakttar mig. Flytta mig hit ner i riktning ner mot killevit overall här nere. Enligt min bedömning så ska jag nu vara skymd både för A och sen B som finns längre ner på höger sida i lokalen. Då kommer han in igen tillbaka härifrån. Han har tydligen bara varit ute på akterdäck, hämtat luft eller någonting. Ner i lokalen, där jag uppfattar att jag kommer att kunna vara något sån här fredag. Då dyker den här killen som vi kallar för B upp. Följer mig ner hit någonstans och frågar om jag har eld. Får en position som jag bedömer som relativt säker. Jag säger relativt säker, för i det här läget då upptäcker en grupp män som vistas här nere. Man är tvungen att gå väldigt nära dem, man ska komma förbi dem för att kunna komma upp och gå bakom de här borden, vilket är den enda tänkbara vägen om man ska ner till barn igen utan att passera A och C, som ni minns tidigare, som står här nere och hänger och som vid flera tillfällen har varit fram och gått ganska nära mig. En av dem har till och med andats på mig. Då, vad händer då? Vad inträffar i det läget? Jo, jag försöker vika undan, komma ner den här vägen. Här är jag tillbaks i princip i min utgångsposition. Jag är alltså ner riktning övre delen av baren. Här där jag var från början och den platsen som jag lämnade när jag första gången kände mig hotad av de här personerna som vistades här nere och som hade fått syn på mig. Alltså vändpunkten för mig personligen, den kom ju när jag bestämde mig för att se den här killen som en person, va? Istället för att bara stirra mig blind på hans sexualitet och så här. För vad är nyckelordet nu då? Sara? Tolerans. Precis. Tolerans. Hej då, Christer! Det roliga med den här sketchen var att han hade åkt Finlands båt.